och välkomna till Minecraft! Hej! Hej! Visste inte om han skulle säga någonting. Ja, du är lite gömd här kan man säga. Ja, du ska få en present av mig. Ja. Plä! Oj! Nej! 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 Så här blir det. Plä! Wow! Wow! Där. Nice! Den här skiten. Så nu kan vi lägga tillbaka diamanterna. Ja, det kan vi göra. Ni ser ju vad jag har i mitt inventory här, så ni kan ju gissa vad vi ska göra idag. Mm. Jag har också lite i mitt inven. Vi ska döda vidrare. Ja, det ska vi göra. Du behövde inte ens säga det, fast du gjorde det i alla fall. Ja, det gjorde jag. Jo, vi ska... Eller du har plockat fram massa huvuden här i någon... Du har farvat lite. Ja, precis. Och, nej, där skulle jag inte ha. Det här var egentligen jätteslöseri med järn, men jag tyckte det var roligt att göra armor till allihopa. Jag tyckte det var så jättekul. Jag åkte in i morse på servern. Men... Jaha, du såg det då? Ja. Jaha. Men jag har ju järn... Jag kan ha på mig det, det är skitsamma. Ja, järn. Det där. Ja. Kött. Och då sticker vi in i inne då. Ja, har du med dig resten av Wither-kroppen? Ja, det har jag. Nu kan de vara lite arga här. Ja, jag hörde det här. Vi ska upp på taket här då. Mm, precis. Så bara för säkerhets skull så inget går sönder. Jag fick en dryck av dig, men det kanske jag kan få sen. Eller har splash. Ja, jag har splash. Vi har notchäpple, vi har night vision och vi har regeneration. Ja, just det. Här skulle jag göra en grej. Så här när man skickar upp en wither i taket med piston, men den kom inte riktigt upp i taket, så det blev så här istället. Oh, okej. Okay. Tittarna har frågat hur du kom upp med trädet. Gjort hål i bedrocken. Men det har vi visat flera gånger. Ja, du har visat hur man kommer ner. Ja, upp med. Mm. Men jag kan göra det igen. Inga problem. Måste jag ha lite block. Det där var ingen pickaxe, det var ett svärd. Så, prova igen. Så där, ha lite block. Så jag kommer upp i taket. Sen kan vi ta... Det här ser bra ut. Här ska vi upp. Jaha. Vart var det? Där var det. Här ska jag upp. Här ser bra ut. Mycket bra. Här tycker du att du ska upp? Ja. Här. Och sen va... Så, nu är jag uppe. Okej, så. Da-da-da-da-da! Ja, så är den, så är det inte. Nej. Här har jag byggt lite väg också. Sen sistans. Här är jag. Där är du. Ja, just det. Du har gjort lite is och skit här. Ja, precis. Man får tajma hopperna när man springhoppar som inte slår i huvudet. Hopperna. Hopperna. Jag trodde inte man skulle göra det eftersom det är 2,5 block högt, men det gjorde man ändå. Ja, precis. I mitten där måste man tajma i... Ja, precis. Men ska vi springa häråt då? För häråt finns det ingenting. Ice spike och guldfarm. Ja, här blir bra. Ja, jag satte skyltar till nosen så de hittar. Ja, ja. Jag visar Madde och pekar, men jag tror inte hon kommer ihåg sen ändå. Nej. Järnbyxor i marken, can't be unseen. Nej, det går inte. Vad har vi för koordinater här då? Ska vi springa till... Ska vi springa till 200 för säkerhets skull? Ja, precis. 00 är väl där hålet är. Ja, precis. Så dit hittar man ju alltid. Ja. Det är därför jag satt den på 00 också. Att man alltid ska hitta. Här 200! Ska vi jola och... Och köra 3? Samtidigt, ja. Det blir spännande. Ja, hur kommer det gå tror du? Jag vet faktiskt inte. Nej. Jag är osäker själv. Det är därför det är så spännande. Oj. Ja. Det värsta som händer. Vi är inte så mycket att förlora. Nej, precis. Det värsta som händer att vi dör ju. Ja. Och det är ju liksom ingen fara. Vi har ju visserligen inte diamanter, så det räcker till 2 uppsättningar armor. Men ändå. Nej. Den där kan du få direkt, för jag hade en över. Ja. Så kan du ha den sen i reserv. Tar vi den. Kastar du hit de andra skallarna då? Får du dem? Jätteläskigt. Ja, där. Hopp. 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 Ska vi äta och splasha oss och sådär nu då? Den här kan vi ta först, för den här är 6 minuter. Ja. Så jag ska ha mitt... Alla vapen, så. Har du allting i hotbaren som du ska ha? Ja. Bra, då gör vi sådär.
Oj, vad ljust vart. Oh, jäklar! Kolla koordinaterna nu så att vi drar dem häråt. Nej, däråt. Nej, titta, okay. däråt. Aha. Så att de inte går in... Nord ska de till. Ja. Mm. Så att de inte, vi inte drar dem bort till där det är byggt. Ja! Och så kan vi käka den här. Gubbläpple. Ja. Och så gör jag så här. Oh! Och sen gör vi så här. Stanna. Vänta. Ska jag vänta tills de sprängs så ska jag ja, få den här. Ja, sänker i volymen. Ja, just det. Fasen också. Det går upp det. Ja. Åh! Oh! Okej, okay, då kör vi. Ja. Oh, jäklar vad jag flög! Nej men du, din jävla banan! Har vi en varsin nu eller är vi på samma? Varsin tror jag. Okej, okay. Det är nog bra tror jag. Ja, alla tre här? Nej, en är på marken. Måste dra hit han så han inte... Så han inte går bort till där det är byggt. Ja. Så. Jag har snart fått ner min här. Ja. Oh! Vinnande! Det är jättehögt! Ah, han är... Ah, han död snart ännu! Ja, ah, de här har fullt liv. Nu har jag... Där dog jag! Nej! Ett halvt hjärta såg jag precis nu. Alltså, det var svart, så jag... Aha! Det är kul där. Ja! Oh. Men jag kom in! Jag hittar min dödspunkt. Ja, oh, om jag visste vart den var så kunde jag låta bli och gå dit. Ja, just det! Så de inte skjuts sönder dina grejer. Ja, ah, nej, men det går nog bra. Gutar! Jag tittar ju bara rakt upp hela tiden. Ja. Fast jag vet inte vart din Widder... Eller fick du död på Widder? Ja, han hade jättelite liv och sen... helt plötsligt var det fullt i baren så att det var väl en ny som sköt på mig. Aha. Jag tänkte om han dog eller inte, om jag ska leta efter han. Ja. Han hade dött. Woho! Han är... Hittar inte... Nej, nu kommer jag också dö. Jag glömde äta. Där dog jag. Ah, fasen! Då väntar jag på dig då. Ja. Jag är precis i portalen. Jag hittar inte in i hålet. Svärd. Ja, just det, sånt har jag med. Men jag kan ta mitt gamla. Jag har väl någon gammal armor jag kan plocka i min kista. Jag hade en Infinity-båge i alla fall, så jag behöver bara en till sånt tur. All right. Mm. Fast han, alltså, han var i princip döden där. Ja, vad bra. Jag tar min gamla trogna Hulk Hogan här då. Ja, potatis. Spännande. Har du bärt någon armor också? Ja, jag har full armor. Okej. Det är min gamla som nästan är helt död. Ja, jag har ju ingen sån. Jo, jag har borta där har jag min kopia. Ja, ändå där borta, ja. Ja, men den vill jag inte hämta nu. Jag tar en järnarmor. Ja, jag är i nether. Mm. Kom igen. Hjälm har jag ingen. Fan! Hade du inte det? Nej, jag tar den ur lådan där borta. Ja, det finns... Jag tror det finns någon gammal halvbra diamanthjälm. Ja, en oerkörtad hjälm fast det. Ja, ingen män känns på. Ingen män känns på? Nej, då kanske var den jag tog då. Ja, mycket möjligt. Men, kom igen, det går ut då. Så, visst, jag fasen, nu har ingen night vision heller. Nej, men det går nog bra. Och sen lite Maud. Vart här är Maud? Det är ju inte helt kolsvart. Där här är Maud. Så... Äta sig så man kan hoppa. Ja. Jag har ingen pilbåge, men... Nej, det har jag. Okej, ja. Skit i det. Här ser jag... Jag trodde jag skulle överleva i alla fall lite grann. Ja, jag trodde det också, men jag hade inte ätit så jag var hungrig. Så jag fick inte liv. Man springer upp för trappen helt, eller? Ja, precis. Här ligger en nederstor. Ja, men då fick jag ihjäl den kanske då? Ja. Någon av oss fick det i alla fall. Ja. Den, ja, jag vet inte. Den låg vid mina... Det var mina grejer jag hittade här. Ja. Hitta kläder. Men jag ser inga Widders här, jäkliga. Ja, jag kommer nog. Jag ska nog hitta dem, ska vi se. Ja. Norr sprang du, va? Ja. Mm. Fasen! Mitt ute i ödemarken här. Ja, precis. Men om vi kan nog splitta upp och hitta dem. Här ser jag dina grejer. Ja. Jag sätter en fackla där. Den är på minus 20 plus minus 245 ungefär. Ja. Oj, nu frös sig i spelet. Oh, det gjorde det fasen också. Sa ju det. Nu är det vad som hände, för det kraschade förut när jag spelade. Ja, det var en drivrutinkrasch. Kan frysa. Det var du. Då tar vi den här night vision. Ja, här ligger det. Mm.
my stuff. Vi tar en splash. Nu får du vara tyst, hunden. Nu ringde han. Adam, tack. Oh, jäklar. Nu, vad fasen blev de av? Ja, du. Undrar om de är så långt upp så vi inte ser dem. Fast de brukar inte flyga iväg uppåt, vad jag kommer ihåg. De brukar typ åka ens med backen. Så. Och Netherstar här på mig. Och mat har vi där. Nu känns det bra igen. Jag tog norr. Okej. Okay. Och häråt då verkar det inte vara några. För det här, ända här borta tror jag inte ens var loadat. Där. Men jag springer tillbaka. Det är så svårt att veta vart man är på väg. Till österut springer jag, för där tror jag vi var lite. Okej, okay. Då tar jag väster då. Tror det var det, ja. Kom igen, din lille! För det var en som på marken, vet jag. När vi sprang ifrån. Och sen var vi två, en var på varandra. Aha. Ja, jag ser ingen här heller. Ja, då tar jag väster här då. Ja, nu är jag på 140. Ja, du var så långt. Ja, där du? Ja. Alltså, jag menar du gick så långt bort och titta. Ja, jag är så långt bort och tittar. Mm. Och jag var också så långt bort, men... Vad fasen är de? Nej, jag vet inte. Har du en stjärna? Jag har en. Ja, jag har också en stjärna. Ja, så har du det? Ja. Ja, då fick vi göra den varsin i alla fall. Ja, det måste vi vara. Då är det en kvar. Ja. Och han är väl på marken någonstans, är det på... Ja, han brukar vara det i alla fall. Nu är jag tillbaka vid basen. Ja, nu har 200 block bort här. Undrar om den ser pigmen. Jag kommer inte ihåg om de liksom ger sig på pigmen. Eller inte. Okej. Okay. Och i så fall typ om den åker, om den ser dem igenom. För jag får mig att de ser igenom väggar och sånt. Ja, tar de inte alla mobs och skjuter på? Jag tror det. Det var så länge sedan så jag kommer inte ihåg. Jag tänkte ifall den typ åker runt här och liksom ser pigmen igenom... taket här. Och försöker att skjuta på dem. Ja, den är ju rätt snabb. Den är jäkligt snabb. Men den är inte laddad om man inte är där. Nej, exakt. Det var det jag tänkte på. För så... Jag hittade en stjärna! Va? Vad bra! De var döda! Fan vad bra vad jag. Hur kunde det... Vad dog han av? Explosion kanske. Undrar om de sköt... Nej. Om de sköt varann. Det kanske de gjorde. Men exploderar de inte när de dör? Och ska man akta sig efter personen? Nej. Jag tänkte om de liksom båda siktar på mig så råkar de skjuta varann. Ja. Helt otroligt. Fan vad bra, då fick vi alla tre. Ja. Och hunden har ringt också. Just det, vi tar en liten paus där. Nu är vi tillbaka. Hej. Nu har jag... Bacon! Bazon! Åh, vad fina de är. Ja, jag skulle vilja ha massor med såna här och ha dem som lampor, för de lyser ju. Ja, just det. Hur lika är de här förresten? Det är ju nästan samma textur. Eller? Nej, ja, det är typ samma färg, men inte samma nyans. Nej, men ganska likt i alla fall. Nu måste du cirktoucha den där. Det har jag inte. För annars går det sönder! Nej! Jag kan hämta. Passa den lite. Kan vi sova förresten nu när det ändå regnar? Ja! Det är så dåligt väder! Blir så ont i huvudet. Dåligt väder! Jag är så trött på dåligt väder. Och står overpowered här i chatten också. Sådär, nu har jag... Gulp. Vad heter det? Jag har Lena med mig här nu. Ja, Lena! Ja. Toa. Hej då, blomman, höll jag på att säga lampan. Blomman? Ja. De här är jättesega sönder. Det är som obsidian. Ja. Blup. Blup. Vad ska vi göra av de här nu då? Kan man tänka ja, sig. Ja, det kan man ju fråga sig, kära tittare. Ja, det kan man göra. Jag ska nog lägga av med dem, tror jag, innan vi fortsätter. Och därför frågar jag det. Vad ska vi göra med dem? Ja, du frågar tittarna. Nej, jag frågar dig. Jaha. Vem var du? Jag kan lägga av med splash potion hade jag också. Jag lägger dem där så länge. Jag ska bara hämta lite mer enderpearls. Jo, vi ska en sväng till Nether och kolla efter ett fort. Inte igen. Jo. Okej, ja. Kolla efter fortune. Fortress. Efter ett fortress som ligger ute i ett lavahav. Ja, just det. För att jag vill göra någon typ av... Kanske inte just en så här riktig... automatisk farm, men åtminstone ett ställe där man kan jaga widderskelett.
Ja, ja. För det där vi har nu, där är nästan enbart pigmen i. Okej. Okay. Och det är inte så roligt, för då tar de upp liksom mobcappen. Mm. Där får du två stycken. Och där fick jag dem. Ja. De räcker i 16 minuter, så det... Det är lite farligt här igen. Men jag ska ta med mig en till stack Ender Pearls, tror jag, för det kan behövas. Ja, jag tog 4. Ja. Jag drar på en liten snabbis med nattvision här också. En snabbis med trasan och bananer. Mm, exakt. En snabbis med trasan och bananer. Det låter snöskigt. Nej, men om man har... Om man ska göra av ett fortress som är inte är ute i ett lavahav, utan ett normalt som bara... Som ligger, är inte ute. Som inte är ute, som är inne alltså. Ja. Som är inne bland berg och sten och så vidare. Då måste du lägga slabs överallt för att du ska få någorlunda vettig spawn rate på dem. Ja. För nu har jag kört liksom fire resistance, speed, strength och Night Vision, 4 potions. Och då har jag dragit 3 av varje sort med mig. Kolla om du kan skjuta mig. Åh, det kunde jag! Ja. Kan man skjuta gallret alltså? Ja, om jag står så nära. Ja, det är klart, då är man ju nästan igenom. Ja. Kling, sa det. Men varför händer ingenting? Varför står det man... Vad är det för fel på vattenflaskorna? Bottle. Det vart bara en som vart Night Vision. Så här vart det ju nyss också, innan vi hoppar in i nedder. Mm. Undrar om det låg mundane i den. I lådan? Ja, om de du la in som låg här i var mundane och inte vatten. Jaha du, jag kan titta. Nu kastar jag dem där, för säkerhets skull. Ja. Så inte blandar ihop dem. Precis. Det var jag tittar i kiskan, får vi se en. Mm. Jo, nu har jag dragit 3 potions av varje. Och det blir... Det blir alltså 24 minuter. Och på de 24 minuterna så kanske jag hittar en skalle. Jaha. Och det var inte roligt. Så det, då kan du gissa hur lång tid det har tagit att få ihop dem där. Mm, plus att jag gjorde en beacon innan. Men du har ju blivit lite besatt av Minecraft här igen. Ja, det har blivit en sån här... En Minecraft-period. Ja, exakt. Jag är lite periodare när det gäller spel överhuvudtaget. Så nu spelar jag inte CS överhuvudtaget. Nej, precis. Jag har inte en startare på säkert 2 veckor. Alla dina miljarder pengar har lagt på det. Det är för jävligt. Ja, det är synd att det inte gick att lägga dem på Minecraft istället. Eller det är tur. Det är tur. Ja, annars hade jag varit urfattig. Köpa kläder och... Jag bara, fuck it. Mm. Skins, ja. Ja, tur att det inte kostar skins i Minecraft. Ja, verkligen. Man tvungen att betala. Bara, skins har kostat 30 kronor. Ja, det kan se ut som dig själv, men det kostar 500 spänn. Ja, exakt. Här får du en sån här. Ja, du kan få en till, så går jag och hämtar en extra. En nattvisionare. Ja, det blir... Nattfösare. En nattfösare. Det blir lite trevligare. Ja, det blir det. Där. Vi har ju 9 minuter, men har du koll på vart det ska finnas en sån där fortress? Nej. Då blir det ett äventyr. Jag sprang in 40 minuter, en timme förut och inte hittade något. Då blir det... Jag hittade 2, men de låg inte bra till. Cliffhanger kommer det bli. Ja, det kommer det bli. Så fortsätter vi nästa avsnitt kanske. Exakt. Vi kan ju gå någon helt annanstans. Ja, visst. Absolut. Spö mig inte! Då drar vi upp på taket, eller? Ja, jag gick här sist och rakt bort där. Så, men om vi går bort här så finns det ju en portal här borta. Okej. Okay. Vi ska ju inte ut i en portal. Nej, det hjälper ingenting. Nej, det gör det ju inte. Jag tänkte att om man går ut i portalen, då kommer man ut i nedder, tänkte jag. Jaha, jag tror du tänkte att om man går ut i portalen så kan man gå ut i en annan gå in i en annan portal där borta och komma till en annan ställe. Jaha, nej, det finns bara en där. Ja, precis. Nu är vi uppe på fårfarmen, om det är någon som undrar varför det låter bä här. Ja, det kan man. Här var det gubbar, ja. Det blir så rött och fint när man kör med Night Vision. Night Visionen. Och där är det är jätterött. Ja. Men man ser mycket längre. Ja. Jag har ju som sagt gått mellan minus 700 och plus 700 på båda koordinaterna. Liksom från hörn till hörn i en fyrkant. Tappat bort dig. Jag trodde det var en Ender Pearl. Ja, jag såg Ender Pearlen.
Där var du! Hallå! Vad behöver jag ha där då? Vi kan ha en sån fire resistance där. Ja, ja, jag drog det ifall man skulle råka enderpearla rakt ner i lava. Ja, exakt. Jag trodde jag gjorde det nyss, men det gick bra. Nu kommer jag göra det. Fan, tror jag. Jag tror jag kommer göra det. Ah, nej, nej, lyckas. Jag passade även på att hämta lite kvarts förut med. Så jag fick en 3 stackar, tror jag. All right, all right! För där jag sprang då, det hade inte vi varit någon gång förut. Och då syntes det var kvarts precis överallt. 3 stackar år? Nej, block. Block till och med? Ja, precis. Så det har varit en hel del. Ja, det må jag säga. Jag har inte fått några bra sån här pickaxor på ett tag, så jag kör med Fortune nu, bara kör som skityxa, för jag har massor med Fortune pickaxes. Jag kör vidare på det som jag inte kan laga. Precis. Det är så det har blivit med mina, så jag har fått göra nya hela tiden. Det är jättetråkigt. Ja. Jag gjorde en ny häromdagen som var, hej, du fick laga den ingen gång. Får inte göra så OP. Nej, jag hade bara unbreaking och efficiency på den. Det var det enda. Men! Jag fick ändå inte laga den. Åh, hej! Jag kommer dö, jag kommer dö! Jag skulle överleva det. Ja, det ska du väl inte göra. Nej. Jag har märkt att Death Strider, det funkar inte i lava. Nej. Så det var synd. Det är för tjockt. Ja, exakt. Här kommer man ingenstans. Tjockt. Men har du varit här? Nej, det tror jag inte. Nej. Och har du koordinater tillbaka? Ungefär 0-0. Okej. Okay. Fast på exakt 0-0 så kan man, så därifrån hittar man, för det där stegen uppe till taket. Ja. Oh. Så därifrån hittar man i alla fall. För det kan ju ändå att vi har... här var ju inget bra ställe. Här var inte bra. Lars-Olof. Ah, jakta! Det kan ju ändå att vi har gått förbi ett sånt förut, på att liksom man inte har tänkt på det. Osynligt block! Ja, det är tråkigt. Åh, logga! Nu syns det att här har vi inte varit och hämta kvarts förut. För här är kvarts också överallt. Ja, vad... Gick du upp på berg? Ja, jag är till höger om dig. Där borta var det. Okej, då får jag hoppa upp här. Akta glisarna. Ja, jag vill inte ha glis i stjärten. Hej, glisarna! Jag vet inte vad det ser mer helvetiskt ut med night vision här, tycker jag. Ja, men det är ju himlen, tror jag. Ja, exakt. Det ser farligare ut. Mm. På något sätt. Eller inte farligare, men hemskare. Köttkuber. Köttkuber, ja. Det ser ut som köttkuber, de här nederbrickarna. Ja, lite köttigt är det ju. Hade inte vi det som kött i Sture... Det är inte Sture stuga, den andra. From Hell and Beyond heter den. Våran custom map, ska vi säga. Mm, precis. Jag har gjort 2 stycken och jag kommer inte ihåg vart de ligger. Jag tror en ligger på Valvskotts hemsida. Eller, jo, Sture stuga ligger där. Och Hell and Beyond ligger i en video, tror jag bara. Ja, exakt. Det var någon sån här nedladdningssida som var länkad till. Ja, jag tror vi la den i en video bara. Så, och sen länk i beskrivningen. Ser du bara kvarts där överallt? Ja, det är nice. Så man skulle ju kunna ta någon dag och hämta massa. Vi har ju ingenting, typ. Åh, jävlar! Det är så tråkigt med kvarts, för det tar evigheter att få ihop det. Kja! Nu ska jag få den här achievementen när man... Här är ett fortress i alla fall. Men då kan jag visa att om vi hade tagit det här fortress här, då hade vi fått lägga slabs på allt. Alla ytor ni ser här i en radie på 300 block ifrån liksom där du hade tänkt att stå i fortressen. Oh, en radie på potatis. Ja. Och vad sa vi? Det skulle bli 96 000 block om det inte är flera våningar. Som här är det ju en våning där uppe och sen har vi en här och sen kanske en grotta där nere och eller där uppe och så vidare. Ja. Jag hoppar in här och tittar ifall vi har varit här. Här hittar jag järnhästarmor i alla fall. Åh, då har vi inte varit där. Nej. Jag tror vi har tittat i alla hål och skrymslen i alla de här. Vi har inte varit här i närheten så mycket i alla fall, för alla nedervårtor är oväxta. Du gick längre bort in i en sån där, eller? Gjorde du några hål? Nej, det var i... Jag ser dig. Jag är på väg emot dig. Där försvann du. Ja. Du enderpearlade, antar jag. Nej. Gjorde du inte? Nej. Jag såg namnet, sen var du bara helt borta. Var det Lagus Erectus? Det kan det vara. Ska se. Fan, när jag kommer till andra sidan här. Försöker hitta något så jag kommer ute. Kista! Kista!
Det var två obsidian i kistan. Åh, oh, svinbra. Ja. Tar vi upp i torn, tänkte jag. Ja, jag hittar inte ut. Nej. Vi rappar night again, ha! Vi rappar för pappet, ha! Vi rappar night again, Blackie. Jag ser ditt namn. Ser du mitt namn? Ja! Oh! Jag är nere för dig, ser du mig? Var du nedanför mig? Ja! Sa hästen och somna. Ah, där är du! Mm. Ska försöka komma ut här på något sätt. Äcklig häst. Vad sa hästen? Ja! Ja! Det var så den sa. Ja. Vart tog du vägen nu då? Jag hoppar upp i torn. Jag är vid... Oh, sån här... Är du högre upp nu? Vårt. Än vad du var innan? Nu är jag nog på samma nivå som du. Det är du, ja, för nu ser jag dig. Mm. Ah, fast det här var... Då skulle aldrig gått in där. Här. Vad gör jag här inne? Jag hittar ju inte ut nu. Det är bara huggas ut. Ja, det kan man göra. Där. Hej, oh! Hej! Hej, UFO! Nej! Nej! Vad är det skelett? Vad skall? Han tappar huvudet! Ah, vad bra! I get it! Dennis! Har du slagit på grisar? Ja, det var en som anförde mig. Men åh, han var arg på dig. Och en till. Jag vet inte varför han var arg på mig för. Han gillar inte hur det såg ut, tror jag. Nej, jag tror inte det jag heller. Jag tror jag hittar en utgång nu. Mm. På minus 883, minus 200. Titta bakom dig. Jaha. Det var så långt bort. Det här är ingen bra fortress alltså. Nej. För det här är ju massor med ja, ja. Golvyta som som pigmen spånar på. Just det, så var det. Ja. Men nu är vi utanför åtminstone det området som jag var i. Och det är däråt för att komma till ännu nyare. Men vad trevligt att man hittar ett huvud så där fort. Ja, det var ju bra. Då kan vi göra en tredjedels boss. Ja, jag har ett till huvud. Okej. Okay. Liggandes. Två tredjedelar. Ja, exakt. En till så har vi en till beacon. Prova det där med Iron Golemen. Ja. Jag tror ju att den kommer få rådäng. Men det går ju att testa. Ja, i custom-mappen så gick det ju bra. Den här som vi körde. Ja, men jag tror det var någon sån här... slash give 3 miljarder health points to golem. Jaha, en sån. Ja, här är början. Eller Framspunad. Ja, exakt. Här är till fortress. En hund. Inte det samma. Nej, det kanske inte är. Nej. Vad nära de var varandra. Nu får du... Hör, han är så ful i mun. Ja, det jag tycker han är otäck. Ja. Ibland då tänker jag så här att nej, nu vill jag inte längre. Han röstar på så här suspekta partier och så där. Ja, precis. Kalanka-partiet. Ja. Röstar han på. Det var jag hört. Var det inte Kalanka-partiet som ville ha gratis öl till alla, eller hur det var? Va, så? Det jag måste... har jag missat. Ja. Får rösta på dem? Det känns ju som att det är någonting som jag vill ta reda på mer. Kalanka-partiet. ja. Just det. Partiets huvudsakliga frågor är bredare trottoarer och billigare alkohol. Bredare trottoarer? Jag var en sån här jättedum grej. Du är ett till fortress här. Vad är det här? Och nu kan få den där med blaze rod-grejen. Det är blaze rod som är borta. Eller ja, blaze. Det skulle du ha, ja. Ja, en achievement som inte har fått den. Ja. Men vi ska väl ta och avsluta lite här, så kan vi fortsätta springa här i nästa avsnitt. Ja, precis. För i vår eviga jakt på en sån där. Den eviga jakten på... Där som! Aha! Det blöta fortressen. Du, jag kan ha hitta... Jag kan ha hitta. Jaha? Jag kan ha hitta. Jag kan ha hitta. Kan du komma till minus 1100 minus 430? Minus 1100 430. Jag ser någonting här ute i fjärran. Som är mitt ute i lavan, nämligen. Ja. Då ska vi titta. Vitterskelett. Är det vitterskelett? Ja, jag hittade ett här. Men jag hittade också en annan sak. 1100. Är du... Ja, det är okej. Det är en sån här... En bro där, ja. Ja, precis. Det är till fortresser. Ja. Och efter det här så hittar jag ännu till. De ligger hur jag ska jättenära komma varandra. För jag var inne i säkert en timme förut och hittade två. Okej, okay. Där var det. Ja, jag ändepörla in härifrån där du står. Jag siktar här upp. Jag siktar... Där siktar jag.
Okej. Okay. Oh, yeah! Så jävla nice! Jo, här borta ska du se. Mm. Jag kan hitta det vi letar efter. Jag kan titta. Hopp! Rätt ut här är det ännu till. Det syns när man kommer... Här ser man det. Mm. Ja, ja, just det. Där. Jag har ju inte sån här vision på mig längre. Nej, men du fick ju två. Ja, men jag har inte tagit den andra bara. Nej, hej. Oh. Oh, den där vill jag inte slå på. Nej. Du, det här är nog vad vi vill ha. Ja, det är precis ute där i ingenstans. Ja, det som är här liksom i änden, det är ju bara att göra TNT och spränga bort skiten. Ja. För det här är ju så gott som jäkligt nice. Så gott som jäkligt nice är det här. Ja. Hur skulle hen vilja bygga det här då? Ja, man typ... Vart är det? Där. För det första får man ta bort alla de här. För de spånar väldigt ofta uppe på kanterna. Ja, det gör de. Och sen har de någon spåning. Så att jag tror att de spånar här, tror jag. Mm-hmm. Ganska säker. Och sen tror jag att eventuellt att det är en rad till utanför gången. Okej. Okay. Sen här ute, i luften här spånar de inte. Mm. Så även om du bygger någonting där så kan de inte spåna på det. Så vi tar bort alla kanter och sen ska det i stort sett bara spåna elackingar. Sådana här svarta skelett. Ja, exakt. Som de där två här borta till exempel. Vidder heter de. Kommer inte på vad de hette. Elacka skelett. Jag är febrig. Jag kommer inte på vad jag säger själv. Nej, det är svårt då när man inte har sinnena i bruk. Du får ont i magen! Ja, det får jag faktiskt. Nej, men det här är svinbra. Mm. Är det. Då tar vi och fortsätter nästa avsnitt då. Ja, det gör vi. Då kanske vi kan börja röja lite här. Ja, och tittarna får jättegärna röja bland kommentarerna. Och ja, det får ni göra. Mm. Då syns vi i Farming imorgon. Farming blir imorgon, ja. Då ska vi åka traktor och hålla på. Mm. I våra fina blå och gula vagnar har vi nu. Ja, de ska vi använda och sen ska vi få lite mer pengar, för det behöver vi ha. Det blir ju mytligt. Ja, det gör det. Väldigt duell det. Men vi hörs då. Ja. Hej då! Hej då!